Men allt är bara bra. Alla är positiva, alla är glada. Alla lagen är glada mot varandra. Alla hjälper varandra. Det är ingen som är arg mot någon eller någonting. Det är bara en ren glädje det här. Ricky, vad säger du då? Är det något speciellt som du känner att du vill ta med dig från helg? Special Olympics handlar om gemenskap och glädje. Och det kan man verkligen ta till här.